Hej ni! Här är jag, Luis Couso. Och jag är här vid Stefan Svinges hus i Årsta, Stockholm. Som ni vet, han befinner sig i ett avgörande skede i Kor-VM final nummer 20. Han har bjudit mig på lunch och vi kommer att snacka lite om många saker. Häng med, ni också. Jag skulle gärna fråga dig en sak. Hur i hela himlen det här började? Du menar med korrespondensschack? Eller nej, menar du med... vi åkte till månen. Självklart med kor. Eller menar du när jag började spela schack? Eller, för det började med att jag började spela närschack. Jag började inte spela korrespondensschack precis när jag lärde mig schack. Utan det kom ju senare. Men intressant, när då började intresset för kor? 81 i Kungsbacka. På den tiden fanns det öppna SM. Så då var det öppna junior-SM och öppna senior-SM. Och jag kommer ihåg att jag vann sista ronden mot Stellan Brunell och blev etta. Och jag bestämde mig för att jag är utbildad gymnasieingenjör i kemi. Så jag satte mig ner och skrev ett brev, jag tror till 20 olika företag i Stockholmsområdet som inom det området som jag var utbildad. Och jag fick positivt svar från ett företag. Det blev ingen satsning på en närschackkarriär. Men jag tyckte fortfarande det var jätteskoj med schack. Så då, i den vevan, började jag spela korrespondensschack. Därför det tar inte lika mycket tid. Ska du spela en närschackturnering så måste du vara borta x veckor, etc. Korrespondensschack tittar du på när du har tid på kvällar, på nätter eller helger. Det går att kombinera med ett jobb. Men vägen hit till det här VM, när började den riktiga spurten? Då började jag liksom... tänka lite grann, hur ska jag göra för att optimera mina chanser och göra så bra resultat som möjligt i turneringen. Det här var det kanske ett eller ett halvt år innan själva VM-finalen började. Då. Att man började tänka lite grann, vad ska jag spela för öppningar, vad ska jag skaffa mig för hjälpmedel och etc. etc. Så... en grej var ju till exempel att skaffa mig sekundanter, vilket... Det var en likad steg. Och det har jag skrivit lite grann om i de här artiklarna i Korrschack. Men jag kan säga att jag har ett inre sekundantteam som består av dig, Luis, Per Larsson och Thomas Enqvist. Det är det. Ja. Och sen har jag givetvis haft schackklubben som jag spelar i, Södra SAS. Som en inspirationskälla. Nu när partiet finns i en avgörande läge, hur känns det? Ja, i och med att partiet har hållit på så väldigt länge. Vi är inne på, det blir sjätte året nu i oktober 2010. Yeah. Så är det ju, det är lite speciellt. Jag menar, det är väldigt länge till och med för att vara korrschack. Det här var ju en postturnering till att börja med. Nu spelar jag det här sista partiet via e-mail i och för sig, men normalt så för partier i postturneringar är väl att de är färdiga på 2 till 3 år. Vad ska man säga? Partiet har hela tiden varit på gränsen till att avgöras. Så många gånger har jag känt att nu vinner jag det här. Men sen kanske en månad senare, oj, den här försvarsresursen hade jag inte sett.
nu kanske det blir remi. Och sen nästa månad så var det vinstvariant igen. Och sen var det fram och tillbaka sådär. Vad jag har tillfört det är egentligen, jag menar, för mig är närschack och bandschack två olika saker. Jag menar, närschack är kamp. Det är liksom, man sitter där mitt emot varandra och oftast så avgörs partierna för att någon gör ett misstag. Och jag menar, visst, även korrespondensschackpartier avgörs för att någon gör misstag. Men det är... Det är en kvalitet på misstag. Det är på en annan nivå. Alltså, korrespondensschackpartierna avgörs oftast beroende på att man har haft en felaktig långsiktig plan. Kanske med en horisont på 10, 15, 20, 30 drag. Att man liksom inte kunde värdera ställningen korrekt med en sån lång planeringshorisont. Medan i närschack, där vinner ju den som, jag menar, ett, du måste kunna räkna bra. Två, du måste vara, för att räkna bra måste du kunna koncentrera dig. Och sen har du öppningskunskap. Alltså, vissa människor är bättre på att memorera öppningsvarianter än andra. Och sen har du ju även den här allmänna schackkunskapen som kanske inte skiljer sig så mycket mellan korrschack och närschack. Men du skulle kalla korrschack som mer insiktfullt, mer djup, kanske till och med mer avancerat. Jag vill inte lägga in värdering att korrschack på något sätt skulle vara bättre än närschack. Jag menar, jag spelar jättegärna närschack och jag får kickar av det också. Det är en annan sak. Men korrespondensschack för mig är det mer på ett både vetenskapligt och konstnärligt plan. Medan närschack är en kamp. Alltså mellan två hjärnor. Är det bra eller dåligt att använda datorer inom korrschack? För mig är det en naturlig del av utvecklingen. Det vore helt fel, tycker jag, att förbjuda datorer i konsumentschack. Skulle du råda de nya generationer, speciellt unga, att spela kort? Det skulle jag göra. Alltså, jag tycker att jag har höjt min närschackstyrka efter den här, eller ska jag kanske säga, under den här VM-finalen. Jag tror, personligen är jag övertygad om att schack är att man har nytta av schack även i övriga livet. Och om jag ser bara på mig själv och min yrkeskarriär så har jag haft jättestor nytta av mitt sätt att tänka i schack även i yrkeslivet. Och det handlar inte bara om strategiskt tänkande och kunna räkna, utan även från närschacket, förmågan att kunna fokusera och vara koncentrerad under en viss begränsad tid. Jag menar, säga att ett närschackparti pågår i 4 timmar, kanske i snitt. Och då gäller det liksom att vara fokuserad under den tiden. Och just den biten, att kunna koncentrera sig, den har jag jättestor nytta av när jag jobbar också. För mycket, vill man göra någonting ordentligt i livet, då måste man vara verkligen fokuserad och koncentrerad. Så, och en lite grann dröm som jag har, om jag nu skulle bli världsmästare, är att jag skulle vilja förmedla det till skolbarn lite grann, det här med schackfyran, som jag tycker är en jättebra grej. Och så, jag skulle vilja få flera ungdomar att spela schack. Därför jag tror att de har nytta av det i hela livet. Då. Mm. Hur som helst, om Stefan vinner hamnar guld i Svea. Om partiet blir remi så hamnar guld i Finland. Skandinavien. För Stefans del redan en utmärkt prestation. Vi ses.